på er. Nu är jag tillbaks här i röjskogen. Jag ska underröja inför kommande gallring. Och den här gången är det betydligt bättre väder. Det är nästan så att det är lite blå himmel tittar fram också. Så det, solen sipprar fram lite mellan träden. Det här kommer nog bli en härlig skogsdag. Och den här trakten jag ska röja idag då. Den ligger som en sluttning. Och den sluttar ner mot en väg här nere. Så jag ska gå här, börja upp efter kanten och gå. Sen är den ju, ja, man kan säga att man kan dela upp den här trakten i tre delar. Och det går skogstraktorväg som klyver den på, eller kapar den på två ställen. Bland annat en som jag står vid här. Och idag är målsättningen att klara av den här sidan. Och så får jag se då om jag hinner något mer och kan fortsätta på den sidan. Men det är ju, jag kan det vara, jag tror det var 2016 kanske som jag var här och underröjde första gången. Och då tog jag lite, inte så hårt, jag lämnade lite med avsikt. Lite grannare, för jag tänkte de kanske växer på sig. Jag vet inte hur det är med den saken då, men nu ska jag i alla fall gå över och ta bort de som är för granna för att gallra, som blir för kostsamma för skördaren att ta hand om. Och de är ungefär knytnävsstorlek i brösthöjd. Sen var ju det också tanken att jag skulle köra med Andreas veklingar som han har tillverkat mig. Han brukar ju tillverka egna veklingar. Och den här veklingen jag har fått, den utgår från en ejaklinga. Och ejaklinga, det är en sån där klinga som jag tycker om att använda. Och jag har det på nu och jag ska använda den idag. Tyvärr kommer jag inte använda Andreas klinga idag heller. Fastän jag pratade om det i förra filmen att jag skulle göra det. Och anledningen är att jag har inte haft tid och fixa den där adaptern. Så, men jag kommer ju komma tillbaks flera dagar, så det får bli en annan dag. Och det är ingen det jag lovar att säga att det kommer i nästa film. Utan det, men det kommer i någon film här framöver i alla fall. Jag ska försöka till nästa film. Men nu är det nog snackat. Nu lägger gubben igång och arbeta. Jag tänker att jag börjar med en liten promenad genom beståndet här så att ni ska få en uppfattning om hur det ser ut före underröjningen. Och som ni ser så ser det faktiskt rätt så bra ut redan nu. Men det är lite buskar här och var och några klena stammar som behöver bort. Så tänkte jag att jag efter ha röjt här så kommer jag tillbaks och går ungefär samma sväng igen. Så får vi se om det är någon större skillnad. Men som sagt, i stora drag så ser det här faktiskt riktigt bra ut tycker jag. Så det här ska nog gå ganska bra och lättsamt att röja. Nu har jag gått ett slag bort och tillbaks. Och förra gången så avslutade jag i riktigt täta. Nu börjar jag i riktigt täta. Och då sa jag att förra gången att hade jag börjat i den där tätan då hade jag nog gett upp. riktigt så illa är det inte här. Här är det ju tätt för det är ut mot en öppning, en väg. Så det är
att jag tycker det ser ut som att det är lite lättare röjt längre in jag kom. Men det började så jag fick jobba på och jag känner att jag är lite för varmt klädd. Det är ju inte så kallt idag. I alla fall inte nu. Jag har både ett underställ och en t-shirt och en jacka på mig. Och det är nog lite för varmt. Lite för välklädd helt enkelt. Men tar jag av mig nu så blir jag väl kall. Och det är inte bra. Så det är bättre att hålla värmen nu då. På lagom nivå. Ja. Vad ska jag säga? Jag har ju huggarkängor och jag har ett par de här huggarbyxorna som jag har sågat i här en gång i tiden och som jag gjorde en film om där jag reparerade. Det är perfekt år. Jag tänker en del när man löses fan går omkring i röjsågsbyxor och huggarkängor. Det måste vara ett elände. Faktiskt inte. Det är så pass lätta, fina både kängor och huggarbyxor nu för tiden så jag tänker inte ens på att jag har det på. Det går så lätt. Jag hoppar fram mellan tuvorna, höll jag på att säga. Nej, men det går lätt. Ja, men nu ska det i alla fall bli gott med en kopp kaffe och tanka upp både mig och sågen och se över skärpan. Så får se nu då. Jag tänker att jag tar väl med er och ni får åka med på sågen här nu när jag har figat klart. Hej så länge. Jag börjar här i utkanten och här var det ett dött trä som jag tog ner först. Sen står det en ganska så groven där, men den får åka bort den också för den smalnar av ganska så fort. Man får ju hålla lite koll på, titta upp mot topparna och inte bara titta ner efter stammarna utan man försöker lyfta blicken ibland också. Här är i alla fall lite lättsammare röjning. Det är betydligt glesare mellan stammarna och det är inte så mycket smått kvar. Det blir ganska så långa promenadstråk och det är svårt att hålla en rak linje utan det blir gärna att man ser ingenting rakt framåt men så ser man lite grann nedanför där man går och så springer man ner och tar de träd som står där. Men det innebär ju att man får springa upp för backen igen. Så effektivast hade nog varit kanske att försöka vara disciplinerad och hålla en rak linje hela tiden. Men det är kanske lättare sagt än gjort. I alla fall tycker jag det. Som ni hört flera gånger mig säga så är jag ju supernöjd med min Husqvarna 555. Det är en riktig arbetsmaskin. Den bara går och går och sen en vass klinga till det så det är en fröjd att jobba. Det finns de som tycker att 555 är lite för tung att gå och bära hela dagarna. Men jag vet inte. Jag har en sån här sele, vad heter de? FXT. Ja, den tycker jag är jättebra för den avlastar man axlarna och bär med höften. Sen vet jag att de som har problem med höfter så är inte det heller bra då. Men för mig så fungerar den selen helt suveränt. Det gör att man orkar gå och röja en hel dag utan problem. Sen är det klart när man är
ovan och inte röjer så ofta så känner du på ändå, helt klart. Det är ju ingen latmans att göra heller och köra med röjsåg. Jag har ju en 225 mm klinga på och då klarar man att såga kull ungefär stammar som är en decimeter grova i roten. Är de grövre då får man ju ta dem med två snitt. Sen är det så här att jag vill gärna att alla träd som jag kapar ska ligga på backen. För då ser jag bättre vad jag har varit och vad jag inte har varit. Här hade vi en som var lite grövre som jag var tvungen att ta med två snitt. Och sen stod den emot ett större träd så jag var tvungen att dra i kullen. Ja, nu har jag gjort en vända till då. Ett slag bort och tillbaks. Och som ni såg där nu då, så var det betydligt glesare mellan stammarna. Så det var ju betydligt mer lättröjt den här vändan då. Men varm blir jag ändå, för jag är för varmklädd. Ja, sen är det ju ändå ett, ett arbete. Även om just sån här röjning är ju väldigt tacksam. Både på det viset att det är inte lika fysiskt ansträngande, tycker jag i alla fall. Jag menar, om man jämför med den här röjningen jag höll på med förra året när jag var inne i en djungel och mölja. Ja, fy satan. Det är jobbigt, det lovar jag. Men sån här röjning är ju betydligt lättsammare. Men även lättsamt på det viset att det är betydligt enklare och se vilka träd man ska ta bort. Så jag tycker den här formen av röjning är väldigt tacksam och skön, måste jag säga. Ja, man kan gå, man får rensa tankarna, lyssna på radio, mysa lite. Nej, men det är skönt, det är väldigt skönt. Ja, jag filmade ju en bra bit in och en bra bit tillbaka på slutet. Men det var en bit, om man säger andra hälften, bort där. Där filmar jag inte. Det är lite tätare i den längst bort. Det är ett surdrag som går där. Och det är lite mer busket och tätt och sådär. Men det är bara ett väldigt avgränsat litet parti, så det är ingen större fara. Det tar ju ungefär en timme för mig att gå ett slag bort och tillbaks. Och då är inte tanken tom. Så jag skulle kunna fortsätta. Men jag väljer att när jag kommer tillbaks så tar jag rast. Jag tycker det är lagom att köra en timme taget. Är man inte så van då är det ganska skönt att få täta raster, tycker jag. Men nu är det dags för lunch. Sen ska jag väl på det igen. Jag brukar ju vara duktig på att glömma saker när jag ska till skogen. Och jag kände på mig att det var någonting jag hade glömt den här gången också. Jag kunde inte riktigt sätta till fingret på vad det var. Jag gick igenom all utrustning och ja, men jag hade allting med mig. Och selen som jag normalt brukar glömma, den där fick jag ju med mig. Men mycket riktigt, nu är jag på att ta lunch här. Jag har bullens pilsnerkorv, jättegod korv. Och min fru, Anneli, hon hade köpt jättegott korvbröd till mig. Och vad är det någonstans då? Det ligger kvar hemma på köksbänken. Så jag får väl ett korv utan korvbröd. Det går väl det. Jag hade sett fram emot de där goda korvbröden. Så ja, allt är något. Men
Jag satt här och åt min bullens pilsnerkorv. Ja, redan när jag satt här tidigare och fika. Så började jag på att filosofera lite och det dök upp en textflinga i huvudet. Så den här röjningen efter lunch här nu. Jag ska se om inte jag kan med hjälp av Suno. Jag kommer få snickra ihop en röjarlåt. Det lät va, röjarlåt. Ja. Jag återgår till min lunch och därefter blir det röjning. Vi ses. Höstens klara färger råder. Kylan biter, luften krispigt klar. Frost på mark och träd, solen genom grenverk silar. Helt klart en underbar dag. Höj sågen ut hur den lätt genom träden och skär. Skogsarbete är inte för någon lat. Men arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir glad av vårt resultat. Du som morrar och en vass klinga viner. Med min röjsåg är vi ett oslagbart lag. Jag min Husqvarna 555. Röjsåg bryter och lätt genom träden skär. Kopplande och ljudbart, så sant. Arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir glad av vårt resultat. En motor som morrar och en vass klinga viner. Med min röjsåg är vi ett oslagbart lag. Jag och min Husqvarna 555. Och bit för bit vi röjer vår väg. Jag och min 555. Tillfredsställelse i varje skär. Med Sylvas klinga. Höstens färger så vackra och klara. Med röjsågen i hand vi är oslagbara. Jag och min 555. Röjsågen ryter och lätt genom träden och skär. Skogsarbete är inte för någon lat. Arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir glad av vårt resultat. När tanken är tom och energin tryter, då är rasten ljuv. Vi tankar energi och ger skärpa. Där kaffet är kär, stans goda bullar i skogsgläntan ger inre värme. Genom träden och skär. Avkopplande och njutbart, så sant. Arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir glad av vårt resultat. En motor
som morgon om vaskliga viner. Med min röjsort är vi oslagbart lag. Jag och min huskvarna 5:55. Röjsort är i turlet genom täden skär. Avkopplande och njutbart, så sant. Arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir klar av vårt resultat. En motor som morrar och en vass klinga viner. Men min röjsåg är vi ett osalbart lag. Jag och min huskvarna 5:55. Röjsågen i turlet genom täten skär. Avkopplande och njutbart, så sant. Arbete i naturens famn, helt oslagbart det är. Jag ser mig om och blir klar av vårt resultat. Tillfredsställelse i varje skär. Med Sylvas klinga och vi är snart klara. Vi är oslagbara, jag och min 5:55. Nu är jag klar på den här delen som är fram till den här vägen här. Och nu skulle jag kunna fortsätta i den skogen. Den skogen är alltså klar. Men när jag var här sist så lämnade jag ett hörn som jag tippar är ungefär en dryg timmes körning kvar på. Kanske. Så jag ska avsluta med den. Nu ska jag dricka kaffe. Och så har jag bytt klinga. Har jag sågen där. Det var ju inte stensågning heller, men det är lätt hänt när man sågar höga, smala stammar. Att man får trädet på klingan och så trycker trädet ner klingan i backen. Efter några sådana där gånger så blir den jordslö, kan man kalla det för. Nu har jag bytt klinga till. Jag brukar göra så att jag har jag har ett gäng klingor med mig. Och så byter jag klinga och så filar jag när jag kommer hem istället. Kan man fila i lugn och ro någon kväll eller så där. Eller. Då spar man tid när man är här i skogen. Så tänker jag. Och så gör jag. Nej, nu är det dags för lite kaffe. Avslutar dagen med lite annan karaktär på röjningen. Här är det betydligt tätare mellan träden. Och det här är ju den del av trakten som jag inte gjorde helt klart sist jag var ut. Och det beror just på att det var så här tätt. Så då var det för mycket. Jag mäktade inte med att komma igenom det. Men då får jag väl ta det idag istället. Och det här är ju en skog som jag, eller trakt som jag röjde för ett antal år sedan. Men det jag missade en, ja jag vet inte hur stor yta kan det vara, men en halv hektar kanske. Som jag lyckades, fast jag vet inte om jag missar den eller om jag medvetet lämnar den för att jag inte hann igenom. Och sen har jag glömt av det och att tanken var att jag skulle komma tillbaks, men helt enkelt glömt av det. Hur som helst så blir det röjt nu i alla fall. Och det är som sagt betydligt
tätare och besvärligare röjning. Men med 555 och vass klinga så matar det på bra ändå. Och det ska vara skönt när jag är igenom det här då. Jag fick en kommentar i förra filmen att jag gör höga stubbar och frågan är vad gallringslaget, maskinlaget, tycker om så här höga stubbar. Ja, jag vet inte. Det kanske blir bakläxa på det här när de har varit och banda. Vi får se vad de säger. Men med tanke på det så jag har ju ett antal hektar kvar som jag ska gå över och då får jag kanske se till att kapa ner stubbarna lite grann. Jag vill ju kapa lite högre upp för att trädet ska åka åt sidan och rasa ordentligt. Men det går ju att göra ett extra skär efteråt så man får ner stubbhöjden. Nu tror jag att det räcker med röjningsfilm och så tror jag att vi ska ta och titta lite grann hur det ser ut där jag gick och filmade i början innan det var röjt. Se lite grann hur det ser ut där nu. Så jag nöjer mig med den här filmningen nu. För det fortsätter ju bara så här hela tiden tills jag är klar då. Så det är inte så mycket mer att titta på egentligen. Så jag avslutar här och så tittar vi på den yta som jag gick igenom i början av filmen. Och tittar hur det ser ut nu då. Nu går jag alltså samma sväng. I alla fall som jag minns det när jag gick i början innan röjning. Och så här ser det ut nu då. Det är ju fortfarande väldigt många stammar. Även fast jag har tagit bort alla som är då cirka en decimeter i brösthöjd. Så det står ju väldigt, väldigt många stammar här faktiskt. Så det ska bli intressant att se hur den här trakten blir att se ut efter gallring. Jag får väl återkomma här när det är gallrat så får vi se hur det så ser ut då. Men som ni ser så är det väldigt tätt ändå. Även fast jag har röjt undan en hel del. På vissa ställen ser det även ut som att jag har missat och kanske skulle ha tagit med ner någon fler. Men det kan hända att det ser grannare ut på filmen än vad det i verkligheten är. Men visst, det kan vara så att jag har missat någon också. Så är det säkert. Så där, då är jag nöjd för idag. Jag har hunnit med det jag hade tänkt. Jag fick till och med den här hörnet här uppe som jag inte hann med sist. Det var ungefär en och en halv timme. Jag känner mig lite urlakad. Det är så. Det är ovan. Är man ovan så det kräver ju lite energi det här. Det ger lite kondition och styrka. Så är det. Men det var betydligt bättre idag. Förra gången så minneskortet blev fullt i kameran. Jag var tvungen att rensa. Men vad var jag sa? Jo, det var lite skillnad sist. Då, det regnade visserligen inte
då heller. Det var uppehåll så länge jag röjde. Men det regnade i flera dagar. Ända fram till samma morgon där som jag var ut. Så jag blev rejält blöt när det var riktigt blött. Både i gräs och i buskar. Så betydligt skönare idag att få vara torr. Även om jag blev blöt inifrån av svett. Hur som helst så har det väl gått bra idag i alla fall. Och så nästa video härifrån skogen. Så hoppas jag att jag ska försöka få med Andreas Wiklinga. Så någon gång får testa den där. Jag är väldigt spänd på hur den kommer fungera faktiskt. Så ja, jag får försöka få tummen nu, eller på att säga. Ja, jag har ju så jävla mycket att göra så jag vet inte hur jag ska hinna med allt ibland. Men, ja, hur som helst så hoppas jag att ni gillar den här filmen. Och så ses vi i en film längre fram. Och till dess får ni ha det fantastiskt bra. Hej då!